Dagens magnetröntgen visar att korsbandet i Pontus Kåmarks höger knä är så pass skadat att han blir borta minst 3-4 månader. Jag får se vad det blir. Jag vill försöka bli frisk på det. Det är det jag tänker på nu då. Jag har fått stöd av landslaget och killarna och AIK och allihopa då som ställer upp här. Så att det, jag har varit med om det förut. Jag vet att det är bara att träna mycket och försöka komma tillbaka. Det är det som gäller. Det känns hårt. Det måste kännas tufft då. Ja. Kåmarks 52 landskamp blev bara 7 minuters inhopp i andra halvlek. Anders, kan du förklara den här närmaste tiden? Kommer det bli någon... Det här är den tredje svåra knäskadan och den kan betyda slutet på landslagskarriären. Jag vet inte, man vill ju komma tillbaka så att... skulle vilja spela igen. Om korsbandet visar sig vara av är Kåmark borta i 8 månader. Dagens presskonferens orkar han bara genomföra till hälften. 4 timmar senare tog Kåmark emot TV-sporten i hemmet. Du ska till sånt här för att få blommor. Annars får man aldrig blommor. Lägger man ner dagligen, timma ut, timma in och tränar mycket och så. Och sen, ja, sen kommer det bara på en sekund så allting är bortspolat då. Det är klart att man blir besviken.